Banan och avokadosmoothie, det är otroligt mättande. Och varför inte ta och prova att göra en sån till frukost? Jag ska börja med att gröpa ur en avokado och lägga ner den i bringan så att jag kan ta och mixa den sen med stavmixer. Så bara gröpa ur den andra halvan också. Nu ska jag ta och köra i bananen. I med den. Om du vill så skulle du kunna använda frusen banan istället för bara vanlig. För att då blir det extra kallt och gott när man kör ihop det här. Lite krämigare konsistens. Det kan du göra som du vill. Det ska också vara lite vanilj för den goda smaken. Spenat, härligt nyttigt. Rejäl näve. Och sen har jag valt att använda sojamjölk istället för vanlig mjölk. Jag tänkte jag vill bara ta och mixa ihop det här med stavmixern. Och där var den klar. Så nu är det bara att hälla upp den här härliga smoothie i glas och sen toppa med lite nötter. Och sen är det faktiskt bara att dricka. Så här har jag nu en härligt mättande smoothie med avokado och banan. Och sen så också även lite bladspenat i. Jag ska ta och smaka. Perfekt start på morgonen där. Supersmarrigt.